Vid torget. Men det kan som Alaska, pow, pow, pow. Jag är vid torget. Jag är vid torget. Ja. Jag ska hoppa dit. Jag var senast. Nej, torget sa du. Oh, okej, okay. Hoppar vi till torget då. Så. Ja. 2500 direkt in på kontot. Ja, oh, men. Och skriva slash bank. Mm, vad är det? 40 000. Jag har 25 500. Jag gav lite pengar till dig också. Igår. Så åt jobb. Har du inte alls vid torget din lilla Hamed? Jag sitter på en bänk. Oh, jag sitter i en bänk. Ja, jag ser inte dig i någon jävla bänk. Vänta, gå tillbaka. Eller ja, där, jag är där. Du, nej. Fortsätt där du sprang. Ser du mig? Sitter på en bänk, jag ser dig bakom mig. Jag sitter väl inte där. Jag sitter ju, du går emot mig nu. Jaha, okej. Okay. Nej, nu sväng höger. Nej, jag ser inte det. Det är inte någon på bänken här. Nu leker du med mig. Nej. Nu, ja. Du var genomskinlig, vet du. Jag måste hitta någon annat ställe att sätta mig, för det där går här kanske. Nej, det fuckar upp. Du ser det i beskrivningen. Jag måste hitta en chair. Och så ha någonstans att sitta. Jag vill testa livet på en binne. Där finns det stolar. Stolar. Åh, jävlar. Frågan är, nu vill jag inte välta jävla skit. Ur... Men vad fan? Jag nuddar ju den bara! Gör så här. Jag flyttar på hela den där, så... Jag vill sätta mig. Så... Fan. Jag tycker det är bra server, men jag är inte på den listan. Nej, jag var inte så. Vänd dig. Vänd dig. Så ja. Ska vi se. Emote. Sen sit chair 3. Oj. Den här passade. Ja. Oj, den var lite fuckad. Vad fan? Armen, den här stolpen är ju i armen. Vi sitter rätt in i salven. Rätt in i salven. Mm, gott. Mm. Det är packat ut. Jag måste ha något som ser mer perfekt ut. Mina kamerorna funkar inte just nu. Vad sa du? Så, nu ska vi se. Emote. Där, sit share. Så ja! Titta, nu sitter jag. Ja, ska vi hämta bilen här? Ska jag köra min jävla... Vi måste få tag i min EPA alltså. Men den är här på torget. Nej, den är inte på torget. Den är uppe vid ICA där uppe. Men aha, den är trasig, men, jag måste få tag i den och komma hit. Men ska jag skjutsa dig dit då? Ja, jag måste få åka någonstans. Jag måste till parkeringen precis här. Eller ska fundera på att köpa en ny EPA. Nej, precis här ju.
Jag tänkte inte på det, de är ju precis här. Jag funderar på att köpa här är ju... en ny Epa tror jag, den är ju trasig. Men parkera dina bilar här, för här har jag alla mina bilar. Jag tänkte det, köpa en ny Epa till Pekaje här borta istället. Här. Måste ha mer pengar, men jag måste veta hur mycket pengar jag har. Ska vi ta min Anne med bil? Eller ska vi jag ta 25, min jag har råd för att köpa en ny Epa. Anne med bil eller Volvo? Vad som helst. Kör till, vad heter det? Oj, helvete. Ja, ja, vi åker en jävla brudbil eller något. Du åker till en, vad heter det? Oj! Jag ska köpa en ny bil, jag ska köpa en ny Epa. Ska du köpa en ny bil? En ny Epa ska jag köpa. Den här är ju trasig. Ja. Du kommer bli punk efter den, då blir du jobba för pengar. Oj, jag har inga bilbälter på mig. Shit alltså. Och inte jag heller. Det är ju grönt, varför kör ni inte? Dumma jävlar. Jag vet inte vad jag kör. Ja, usch. Fan vad du kör alltså. Ny Epa alltså. Vi får leta fram den där Epan igen alltså. Alltså de här är asdyra de här bilarna. Ska jag sätta fram en Epa? Ja, oh, är det. Det känns så konstigt att jag ska göra. Du är ju bilförsäljare, vet du. Bil är försäljare. Nice. $18,000 minus. Nice. Ska se om jag kan. Ska jag också köpa en Epa? Ska köpa en Epa? Nej. Nej, det vill jag. Jag köpte parkeringen för att sen. Du kör inte parkeringen? Ja. Okej. Jävlar vad det laggar bilden alltså. Ja. Svart. Helvete. Vänta lite nu. Jag ska bara tabba ut tabbin. Grönt, perfekt. Varje gång jag ska komma in så kommer jag spåna vid torget. För då har jag min bil där hela tiden jag lämnar. Mm, så åker jag till jobbet. Och har kvar min bil där. Annars får jag väl parkera bilen där uppe vid ICA-parkeringen där. Nu körde jag fel. Totalt fel. Det är närmare att gå då. Dit, till jobbet. Jag vill ha, jag skulle ju köpa någon bil igår. Jag vet inte vad exakt det var. Den där såg ju fin ut. Okej. Jag skulle köpa en Volkswagen. Ja. Vad är det här för BMW? Jävlar, den här BMW:n var stor. Mycket bilar här nu. Nu har jag min Epa här också. Underbart. Ja, vad är det nu då? Jag är vid bilfirman. Bilfirman? Tittar efter en bil. Bilfirman? Vill du ha en Volkswagen? Den kostar 60k. Jag har 40. Och är det på 8167 eller? 8160, jag kommer. Ja, 8167, okej. Okay. Kör vi dit. 8167, ja. Kör jag dit. Jävla biljävel. Någon som skriver. Vadå admin? Fråga mig inte.
Varför är jag admin? Vem? Vem är det? Jag är inte admin. Det står admin när jag skriver. Vad nice, du har blivit admin då. Oj, helvete. Nice. Bicycle, ska jag köpa en jävla cykel? Kanske. Köpa en jävla cykel. Köpte du en cykel seriöst? What the fuck? Nu har du fucking mycket pilar som helst här nu, en cykel eller? Vad är det på den här? Fan, det ser fel ut alltså. Nu har jag 10 000 igen. Nice. Jag kan låsa min cykel, ja, bro. Jag kan ta den nu tyvärr. Nej, jag kan inte ta den. Åh, oh, jävlar! Det där menade inte jag att göra. Oh my god. Tatan, nu trodde jag inte det var en bil här, men det var det. En cykel. Nej, det var inte en cykel väl då. Jag vill ha en Volkswagen. En cykel också. Jag vill ha en Volkswagen, goddamn. Jag har en Volvo och en Volkswagen, det vill jag ha. Det är min största dröm. Det är Peter och Olafs största dröm. Oh my god. Jag vill köpa en Tesla. Vad kostar den då? Den kostar 700 000. Vad kostar den här liksom? Titta. Nu bara klicka. 1,6 miljoner. Här är en Volkswagen. Det är den här jag vill ha. Jag ser inte något. Jaha, what the fuck. Okej. Okay. 25 000. Lätt. Den köper jag. Volkswagen. Ja, vilka bilar ska du ha egentligen? Man vet aldrig, om man förlorar en bil, då har man i alla fall bilar hela tiden. Nu ska jag in och lämna in min Volkswagen. Jag måste tjäna lite mer pengar först. Och nu kommer jag, vänta. Nu måste ta din bil så att du kan skjutsa mig hit igen. Så kan jag åka. Nej, förlåt. Att... Oh shit. Åk till parkeringen vid torget. Jag måste tabba lite igen. Helvete, åker på fel sida vägen. Ja, just det. Var åker du någonstans då? Jag åker till parkeringen. Jaha. Helvete, kör helt fel. Parkera min bil. Du får åka tillbaka mig för att jag ska hämta min Anne med bil. First person så det blir lite verklighetsbaserat. Nu klickar på V. För first person. Nej, det var bra. First person, klicka på V. V? V! Ja. V! Ja, skitsamma. Ja. Fy fan vad jobbigt att styra det där. Oh my god. Oh. Alltså det är så snygg bil alltså. Ja, ja. Ska jag inte dig cykel också? Helvete. Jag är bara så här. Jag står kvar. Står den kvar?
Jag ska hämta den också så får komma in. Jag vet inte om jag ska ha alla bilar på torget. Kanske ha någon på Ica. Jag har min gamla trasiga epa taktad upp på Ica. Stycken. Jävla cykel, varför köpte du en cykel? Men någon i hela liv, någon, nu slår jag vad om, nästan alla har en cykel hemma. Så måste ju vara lite på det sättet. Tänk lite efter. Vet du, efter taxis ska jag jobba som mekaniker. Ja, okej, hur ska vi få in det i jobbet då? Men ut med dig då! Just. Så fast. Jag måste tanka snart också. Säg inte att man måste tanka cykeln. Jo. Men vad fan? Nej! Jo. Jag måste låsa upp skit. Vad fan? Låsa! Ett säkerhetsbälte på en cykel, vad fan är det? Nej, det går inte. Jag tror inte det går. Men det var för tanken cykeln va. Går det bra eller? Nej, för jag har någon jävel bakom mig. Nej, vad gör du? Jävlar, jag kör snabbare. Nej, jag kör fel. Oj, jag är med. Oh, jävlar. Oh. Nej, du förstör din bil! Jag kör ju mot trafiken också, jättebra. Det gör vi båda två. Du tror att du inte är en polis ifrån. Nej, inte just nu i alla fall. Vad fan? Sluta köra in nu. Nu är bilen trasig. Eller, nu menar jag cykeln. Ja. Vad gör du? Okej, på parkeringsplatsen. Stretchar du nu? Det där ser jättefel ut kan man säga. Åh, ej! Helvete! Vänta, walkstyle måste. Hur jag ska gå? Jag har ju mitt ena gående nu. Kom fint. Så här går jag. Jaha. jag behöver ju wipa igen. Nu slut med min vape. Är ni slut? Får köpa nya vapes. Ja, vi får göra det. Hur gjorde man det någonstans så? Måste köpa mig vapes. På Ica? Visst ja.
Men vi tar bil. Ska du plocka upp min trasiga vape? Ja. Måste tanka bilen också. Vänta, innan du spånar in din bil, vänta. Så att inte vi spånar in i varandra. Så nu kan du. Men Ica är ju här. Här är parkering, tror jag. Jag behöver nog ta ett nytt körkort för jag är inte så bra på att parkera. Det här, jag måste först och främst spara min... Det ska du spara. Just det. 200 spänn för en vape. Fuck. Oh ja, det räcker med en, tror jag. Ta en till och lägga där. Så. Behöver jag äta något? Ja, det behöver jag fasen. Inte att det. Ska du byta kläder? Jag vill ha normal ryggsäck. Inte ens ryggsäckar. Det ser normalt ut. Är det något på baksidan på de här? Mm. Nej, jag kan kolla. Om du flyttar dig, eller... Oh, fuck. Vad gör du? Du går ju över alla klädesplagg här. Ja, där är någonting. Vad är det för någonting, märke? Ja, det är en stor jävla svart. Vad är det här? Det ser bra ut, tycker jag. Det är... Fy fan. De var ju snygga. Spruck. Vadå snygg? Den här? Ja. Oh. Köp den. Sådär. Jag behöver fan bandage också, tjejerna. Någon som har slått mig ett par gånger. Jag köper mig bandage också. Ja, jag har mer bandage, där var det slut med det. Slut på det.
Fem stycken, det är okej. Ja, nu byter du tröjor. Det är snyggt. Nej, jag byter grej på tröjan så att det ska likna någon slags taxigrej, taxitröja. Jag är ju taxichaufför. Det verkar inte finnas. Och allt jag väljer ser för jävligt ut på tröjan också, oavsett vad. Var det där den sista? Jag tar tillbaka min namnskylt. Den här passade. Titta, för det är taxifärgerna. Jag går runt. Det är taxifärgerna de där på. Det här är min vanliga Peter. Med blod på. Vad står det där? Medical service, det är inte den. Vanlig jävla taxi. Vad är det där? Nu ser du beskrivningen. Jag vet inte varför man rör sig så här. Det är... en öppen värld. Så, den var mycket enklare. Tittar du också efter kläder och skit? Nej, jag kollar på dig när du byter kläder. Men, ska du ändra någonting? Nej, det ser bra ut. Jag går och tar tillbaka min Peter-skylt. Det låter ju bra. Den där kan jag ändra kanske är typ... den här. Bält och skit. Watches. Ser lite fuckat ut när man inte kan. Oj. Vänta nu lite. Men jag har ju mina kläder här. Oj. Och vad fan? Det funkar ju. Glömt att spara bara. Vänta lite nu. Det var ju en fin skjorta. Blå. Den här matchar ju om man är tax. Mm, eller? Ja, vänta. Funkar det? Nej, jag vet inte. Jag tar en blå. Du missar jobbet snart. Va? Vi måste åka till jobbet. Varför? Ja.
fibrar måste man vara där, tror jag. Hur ser allt det här så fucked ut? Det är under tröjan. Ja, jag åker till jobbet här, va? Du kommer dit sen när du är klar, va? Kanske. Ja, okej. Okay. Vänta nu. Hej. Var du som ringde? Yes. Facka lite. Jag åker till jobbet. Nu är vi på jobbet i alla fall. Vänta lite, nu håller på med mina outfit. Oavsett om jag inte är på jobbet, det är fan fortfarande ett spel om det här är RP. Så liksom, det är inte ett krav, du har ju också, du finns ju också där om någon skulle behöva skjuts. Precis. Inte kolla chatten när man kör. Ingen bra kompo. Sida av väg. Skitsam. Mm.
Alltså, det här är ju så jävla jobbigt att få något perfekt när man håller på med kläder och skit. Så här, armarna måste man måste ju ändra så om någon del på kroppen ska vara osynlig så inte det sticker ut i kläderna och skit. Ja, exakt. Det är det som är det drygaste här, för här vet jag inte vad som kommer passa om jag orkar ens så här släkta där nu, så ska jag göra nästa grej. Då kommer jag behöva... Precis. Gå ner en hel jävla del. Den här passar du. Nej. Nah. Jävlar! Jag tror inte det. Jag var första klar. Gud vad de här NPC:erna är dåliga på att köra. Det är jag också. Nej men för i helvete. Han drar bara, ja hej då. Nog så. Oh, jävlar! Ah, ja, skitsamma. Vi kör en fibling. Oh nej. Fuck. Oh. Nej, fel väg. Rätt.
du undrar vart jag är så är jag fortfarande här och håller på att byta. Gud. Jag har kört två personer nu. NPCer. Kan man köra två personer samtidigt? Nej, jag kör två stycken totalt. Vadå totalt? Ja, men jag är ju... Skitsam. Där. Om du drar den där, men jag kör ju mig själv. Då förstår jag inte det. Men du har 23. Nice. Jag har tankar nu också. Snart. Nej. Motorväg strax. Kör det fel? Jajamän. Jag kan köra den. Ja, men vad i... What the fuck? Det är tanken också. Snart. Får göra efter denna gubben. Fuling. Åh, oh, perfekt jämt en bensinstation. Det var ju perfekt. Där. Kör på fel sida.
nice. Kör in där. Okej. Okay. Helvetes. Fullt. Nej. Nej. The fuck. Gud vad det buggar alltså. Är du kvar i den där konstiga butiken eller? Kvar. Åh herregud. Orkar du? Du, jag är fortfarande... Ja men, vafan, jag ville ha en helt perfekt outfit. Glöm inte att spara nu bara så inte att försvinna allt du har gjort. Det gör jag. Det gör jag minsann. Nu ska vi flyga lite. Holy fucking hell. Fuck. Volta med bilen. Hon ska nog hem med bilen. Shit, det är en bit. Oj, kanske spara. Du är tillbaka i jobb.
Ja. Så. Uff. Ja, oh, nej, måste ju in igen. Fuck. Ta bort den där grejen. F1 bort. Så. Och där, nu har jag gjort min dagens jobb då. Ja, vart är du nu då? Nu är det jobbigt. Precis, jag har ju arbetat klart min pass. Ska jag ha jobbet? Du är klar! Jag ska åka med den nu. Ja, men, nej, men det roliga är att vi kan ju ha sådär skiftbyte. Ja. Det är det som är... Fan, du körde in med äckliga motorcyklar, jävlar. Jag kan vara praktikant för det på det jobbet. Ingen, ja, där är någon in. Alltså, titt. Det är ingen annan än oss in. Nej, jag vet. Inte just nu, eller? Fan, vad skämt det här! Men alla kanske inte har vaknat. Nej. Då spelar det ingen roll om jag kör uppe på... Nej, precis. Det blir ju ett helvete, för jag måste ju wapa. Min stress går ju upp när jag kör för fort. Ja, brorsan. Ska du jobba nu eller? Åh jävlar. Här får du stå på mitt tak då. Visa dig lite vad jag har lärt mig under tiden. Jag vet att du har någon grej på ditt hjul här som jag måste titta till. På din fälg. De ser inte så himla fina ut om man tänker på det sättet du har sagt dem. Så låt mig bara fixa till lite grejer här, va? Okej, ska du pissa eller? Pitta. Cancela man. Ja. Jag vill snygga med så bara fixa en liten grej. Okej, vad ska du fixa då? Fälgarna, de ser inte så de stabila ut. Ditt hjul, det måste fixas. Okej. Jag tar initiativ från mitt yrke jag har blivit utbildad i och jag skulle kunna fixa någon sorts primalj till dig.
En försäkring på bilen. Och här är visebeskrivningen. Ja, det verkar vara klart nu. Underbart. Och en sista sak bara. Okej. Det var inget. Nej, nu ska jag... Nu ska jag vara praktikant, för det är stort. Vi inte glömmer bältet. Du vet, daglig verksamhet är någonting som är så fruktansvärt viktigt under tiden vi är tillsammans, Sven. Mm-hmm. Vi har allting i världen att tänka på och kunna göra. Och utbilda oss till. Till exempel så fick vi taxichaufförsjobb. Eller Uber Drive. Precis. Men det är inte så jävla trevligt ändå när man ska skjutsa ett par arga irländska människor varje dag. Det är liksom, de går ju på nerverna på en. Och sen så betalar de ju inte hela skiten. Som första gången jag fick den här mätaren och skulle betala för en gubbe, så råkade jag glömma sätta på den. Exakt. Har du för fastighetsmäklare på ditt hus? Det blir... Fastighetsmäklare? Ingen aning, ja. Du har inte sett hus, eller vadå? Jo, en lägenhet som jag hyr någonstans i stan. Vart, Ja men trevligt, trevligt. Ja men det är exakt sånt som vi vill ha. Det är det som är poängen med att gå runt och larva sig ute vid balkongerna och karantinen här. Bara skriker på fastighetsmäklarna, bara kom hit och fixa mina jävla kanter, reglar och skit. Men de verkar inte vilja ha någonting utav det som jag vill ha. Nej. Och det är deras tidslösna. De lägger bara ner tid på värdiga folk som inte är precis som oss. De ger bara initiativ att vi ska sluta vara så jävla dramatiska dumma i huvudet. Fan vad långt det skulle... Vad fan ska du kört... Men fan, det är någon jävel som har kört klart karuseller och skit idag. Nu ska han åka hem. Okej. Okay. Åh, har du kört Helix nu? Ser dock ingen. Ja, du vet. Tiden är kommen för... Hur mår du idag? Ja, det är jättefint. Du får hälsa på min praktikant idag. Han är ny på jobbet, men han har kört själv en hel skift idag, eller hur? Tog du in spöken? Sven! Käften! Vi har ett arbete att syfta oss på. Och det tänker jag inte slösa på. Jag har ju sett... på det arbetsskiftet hur du har gått till. Jag har ingen aning, för jag var typ första taxichauffören som kom in, så jag vet inte om jag är chef på taxibolaget. Antagligen. Nej, alltså du var ju först, men sen så blev du bannad. Ja. Jag vill fan vara chef. Fast kanske inte, jag vill nog vara på mekanik, för det är ingen som jobbar på mekanik. Det är väl lika bra att göra det, för då har man mycket options. Då kan man ju laga bilarna med så här fucking, vad heter de här, blowing torch. En sån här tub med, om någon buckla är på, då kan man rätta till det och skit. Ska se vart du skulle nu. Fitt, men... Vänta.
måste se vart du ska. Åh jävlar, du ska ända upp till Martins ställe. Ja men helvete. Du vet, det blir ju pajas på dig, du vet. Man inte tar åt sig hårdhandskarna, då går du ju rakt åt helvete. Du, här ska jag jobba här sen du. När jag har retirat från det här. Akta lacke, pappskalle. Håll käft. Vill du ha musik? Bra musik. Ringsignal från telefon. Fan vad roligt om de hade svensk radio. Här. Ska grabben? Tydligen jättelångt. Okej. Mår du bra? Ja. Nej, han som vill ha skjuts. Hur mår du? Oj då. Men så helvete! Ska de glömma stänga skiten också? I helvete! Att jag ska behöva göra allt jobb åt dem. Så simpelt att stänga en jävla dörr när de är klara. Jag stod till och med helt still. Aj för fan, det är det värsta som finns. Aj! Ah. Det såg vi. Helvete. Ah. Hur mår du? Det är jätteöppna alltså. Måste åka på lunchpaus. En jävla, två jävla kunder. Och sen lunchpaus. Nej, det är en kund. En enda kund. Och sen lunchpaus. Och sen lunchpaus. Jag tror vi vet en genväg. Uh-oh. Ta inte hoppet nu bara. Ta inte hoppet nu bara. Dö. Dö. Okej, det gick bra. Det gick jävligt bra faktiskt. Nej, nu låter på motorn igen. Fuck. Nej, men det är lugnt. Det är bara att åka till taxibolaget så fixar de det där. De har ju de snabbare. Jag kan laga det. Jag är ju sån här mekanik sen. Ja, det är bra. Oh, jävlar. Helvete, jag har glömt bort fort det här. Gnissla lite. Det är poängen. Okej. Okay. Det är baksids inputen där som motoroljan som går in rakt in i strupen på motorhuven. Okej. Okay.
det strular med massor med skruvar in där i apparaten. Jag tror det är otarisören där den som börjar ryka. Men det är lugnt, det är lugnt. Det här brukar, om det har hänt dig när du har kört innan skift, så brukar det här hända mig varje dag. Det ser jättebra ut hela fronten på bilen. Totalt... Nu är det min tur att köra fram här. Totalt intryckt. Nej, men det fungerar bra. Ja, jag äter lite för jag är ju fett. Akta! Ah. Hur fan kör du, kärring? LOL! Ja. Helvete. Åh, herregud. Helvete! Ja, det var denna taxiresan. Titta mot mig på first person, titta på first person mot mig. Helvete! Du ryker lite. Mitt kaffe... Men det är så att jag vet! Det ryker jättemycket! Mitt kaffe är ju kallt. Ja! Ut! Har du sett också på örat? Nu är jag som en riktig taxichaufför. Det var nice. Du kan inte... Jag ska på lunchrast. Ja, du kan inte lämna bilen här. Åh, jävlar! Kör till Uber. Bra. Fan! Aj! Oh, ja. Oh, jävlar! Akta mig. Hallå. Hallå, det ligger en bak... Hela bakluckan ligger här. Du. Hela bakluckan ligger här. Och här ligger fram. Ja. Innan vi kör så ska jag bara på lunchrast. Och då åker vi till den här parken. Ja, jag behöver mat. Nej, det behöver jag inte. Och lova mig, det är så här man åker ner. Akta lacken. Vem är praktikanten här? Jag har inga jobbet. Ja, men... Akta lacken, säger du. Akta subtunnan. Ja. Nu är vi här. Sätt oss på bänk. Nej, jag sniffar i subtunnan. Ha sit emot. Sätt dig med en sit emot. Jag sniffar i papperskorgen. Asså, vad i helvete? Bort med den här sopjäveln. Sätt dig normalt. Kan inte du så här sätta på dig nästan likadana kläder? Nej. Men vi ser jättesnygga ut om vi har likadana kläder. Vi jobbar ju på taxi. Hur dömer du den där skiten? På klädaffären, men först har vi lunch. Jag måste äta med gubben. Mod, ser du det då? Nej. Nej, du måste till klädaffären. Nej, men inte det. Sitt grejen. Jaha. Emotes.
Ja. Sen sitt. Hur hittar du den då? Och på S. Emotes, går du ner till det, där du startar början på S, då kan du hitta någonting som heter sitt. Vad i helvete? Fast du ska ju sitta emot här ju. Jag märker att jag sitter helt åt helvete. Det går jättebra att detta. Titta min rygg, den går ju helt igenom. Vilken sitt har du? Aha. Sådär, nu sitter jag nu. Fast du sitter typ precis där jag ska sitta. Du bara sitter på andra sidan. Jag har ju vatten. Har du en vattenflaska och skit? Ja, jag har vatten. Ja, vänta, jag behöver bara putta det lite så här. Så. Det är bra. Det är ju supermannen. Ja, jag har en vattenflaska. Ska jag ge den till dig? Nej, jag har redan druckit. Jag bara undrar om du hade att dricka. Det är varmt ute nu. Ja, jag har druckit. Det är varmt, Peter. Ja. Du måste dricka. Palle? Ja. What the fuck gör de? Hörde du precis röst? Va? Nej. Okay. Peter! Ja? Sven! Sven! Ja? Har du druckit vatten än? Ja. Ah, Sven! Sven! Du ser helt efterbliven i ansiktet alltså. Fan, inte trevligt. Du kan inte ha den där klädstilen, Sven, när vi jobbar på taxibolag. Det ser ju för jävligt ut. Jag gillar ju fuck off Mr. Pig, alltså. Jag tycker om nikotin blandat med glass. Det är jävligt obeskönt. Ja, det tycker du. Varför har vi bält en soptunna här precis? Det var du som har bält den ner i vägen. Han är ner i vägen. Och den nya taxin är redan paj alltså. Fan, sysslar du med telefonen? Det är... Håll käft! Jaha. Okej. Okay. Tack. Det var ju ingen som var inne. Jag behövde ju titta om det var någon här i landet. Men det är ingen som vill vara med oss, vi är dumma i huvudet. Jag tycker bara, det här är fan, det här är inte trevligt. Bara två stycken. Du tycker ju inte att jag är en trevlig person, Sven. Det har jag aldrig sagt. Du tycker ju bara att jag är dryg varje jävla sekund jag bara sitter och tittar på dig. Okej. Inget emot heller. Fan, ringer du mig nu? Bilen är trasig. Jag står framför dig. Sitter framför dig, dumma jävel. Du är för en subtunna. Ursäkta. Ni grabbar, ni kan inte parkera här uppe. Jo, vi har parkeringsrätt tillstånd här.
Det här nej, är... Nej, det tror jag inte jag på. Jag tror inte ni får parkera. Vad ska du komma och säga, du? Ja, vad tänkte du säga med? Är det något fel på mig, eller? Vad ska du säga? Du bestämmer väl inte om vad vi parkerar? Det är vårt ansvar. Vi äger staden här. Vi får se vad fan vi vill. Titta där nere i soptunna Sven har vält. Vart? Vart fan är soptunna? Han har vält. Där nere på vägen! Helvete, vad är det du säger, pojk? Har du vält en soptunna? Ja, tyvärr. Jag ska städa efter mig. Ja, ställ dig upp nu. Ställ dig upp, pojk. Inte okej att välta soptunnor här och där. Sven! För att be om ursäkt. Ta det lugnt. förlåt. Sven, ta det lugnt. Ja, det bara... Håll avstånd. Gör ingen dumheter nu. Ja, och så vet ni att våra klubbhus ligger där borta, så ni ska inte vara på våra mark egentligen. Jag gör bara min plikt på jobbet. Ursäkta. Ja, det är jag ska bra. Åka. Jag hade lunchpaus. Vi åker. Ja, ja, hej då. Kör på septen. Oj, i helvete. Nej, den börjar redan ryka den jävla bilen. Nej. Oh my god. Åh, shit. Fan, vad kul alltså. Såg du den grubben där nere liksom? I den där MC-knutten som kom till mig första dagen. I samma MC-knutte. Jaha, så ska vi till Jampanis. Du är inga som jobbar här. Är det så de som jobbar här i det jävla skitstället? Du får vänta här, jag måste se till att uppdatera mitt status här. Jag ska se vem som vill ha någon hjälp. Oj, sorry. Ge fan i, Sven! Jag som får betala skatten och försäkringen. Ja. Oj. Ursäkta. Det är någon som vill ha skjuts. Vad i helvete? Åker runt som det där är på riktiga stan. Nu ska vi se. Jag är inte där. Fuck. Nu ska jag gå. Men vad i helvete? Vad gör du? Det spricker utan. Ja, paycheck. Jag fick 2500. Ja, men. Inga bilvälter på mig eller? Försikt. Ja, men. Glömmer också. Jag gillar såhär en kund vi fångar. Då är bilen redan förstörd efter den. Vänta, jag ska ta den här motorcykeln här. Vänta. Stopp. Har du dyrklås då? Ja. Tack, fick knapp.
Aj, flykt på pengar, jag måste göra det här. Spelar 5M. Polisen är... Polisen. Fuck. Dö. Det är ingen specifik tid, jag kör länge. Men du får tänka att det kan kanske vara någonstans över. Ja, det går inte att prata i telefon samtidigt och köra när hela taxin förstör. Hallå? Ja. Ja. Du sa något. Men jag sa ju inget! Okej. Okay. Jag är på taket, eller? Har du tagit vägen då? Åh nej, jag ska skjutsa en till hela vägen till Sandy Shores. Men det blir en jävla pengar jag får då. Frågan är bara, kommer min bil överleva? Då kommer jag bli strandsatt där uppe. Släpp den här stegen. Hur många sådana där dyrka hade jag? Hade jag bara 2 stycken? Nej, tänkte väl det. 10 stycken var jag. Peter Olof, Taxi och Stress AB. Stress AB. Taxi och Stress AB. Okej. Jävla skit moped. Jag har slösat as många pickpeng nu. Lockpick. Jävla. Okej, cool. We'll be back as soon as you finish this shit.
Det är jävla stressa jag är. Åh, oh, shit. Jag måste röka. Finns det riktiga cigaretter eller? Så kan ni stänga dörren efter er? Jävla! Tjena, arslet trött. Hallå, Sven! Hallå! Jag är liksom på fel väg ut av möjligheter här, trots säga. Jag sitter fast i Sandy Shores. Tack så mycket under igen. Lyckat. Jag får springa till min parkering och hämta bilen då. Nej, det tror den klarar sig. Jag tänkte ta några till vad heter det nu? Ta folk någonstans. Okej. Okay. Ja. Verkligen lyckat trots sagt som du sa. Ja. Ja, jag förstår inte varför bilen trots sig jag går helt åt helvete. Jag vet inte, jag är väl hårdhänt som kör. Dåligt. Jävligt. Jag kör mitt bästa, men det går ju helt åt helvete oftast. Men jag tar initiativet, som vanligt. Oh. Som vanligt. Oh. Vi hörs. Vi hörs på helvetet, kanske. Peter Olof är ju fan, alltså. Vad det hänt när han kör? Ja, vi... Ja, det är mer lockpicks. Ittan, måste jag öppna ett nytt NPC. Jag har inga lockpicks kvar. Fan. Jag ska köpa typ 1000 som... Nej, jag är i Los Santos nu. Det är klart som fan där. Måste åka hela vägen ner dit igen. Ska jag byta bilen? Jag har faktiskt en bensindunk på mig. Fuck. Jag vet inte om jag... Mitt bensin... Eller min... Mitt kommer hålla på färden jag åker. Jag är fan utomlands. Jag är fan i Sandy Shores. Vi är öknen. Ah! Långt är det till den där jävla parkeringshusen. Oh shit. Det är bara att gå. Ja, tjena. Tjena, skulle jag kunna få skjuts? Jag har tyvärr ingen taxibil just nu. Du får ringa mina andra kamrater. Okej, hej då. Ja, hej, hej.
Hallå, Peter och Olof, taxi och stress. Stress. Ja, givetvis. Jag är på väg in till stad nu. Jag har varit utomlands. Jag kommer dit. Helvete! Fan! Jag är ju trasig bil och allt. Fan, Sven! Fan! Jag skickar det vidare. Helvete, jag ska ju till sjukhuset nu också. Men jag åker ju rätt nu. Trots allt. Taxi Sven. Det har kommit till Taxi Sven. Det kan jag säga när jag har taxi. Hallå, Peter Olof, taxi och stress. Peter Olof stress taxi, vad får du lov att vara? Fan, jag måste åka till sjukhus, helvete. Jag vill ha pizza. Vad är det nu? Jag kör bil! Finns det att köpa pizza? Det är jävla prank callers. Ah, det var... Hosta igen. Prank callers. Ja, det är bara rakt framåt. No fucking way! Hey, watch it, man! That's fucking rude, asshole! Jag måste gå och byta bil. Oh shit. Okej. Hel. Ja, vad var det? Fan, jag trodde han jagade med den där jävla... Jag ska ju åka och hämta någon med taxi. Mm, right. Trodde han ju... Ska vi hit då? Nej, vi ska fortsätta. Astrångt fram till... Snabbstress Taxi AB. Snabbstress Taxi AB. Heter du Olof? Snabbstress Taxi AB! Varför är lov att bli körd till?
har kvar den jävla parkeringshuset. Nej, min bil nu. Ja, vad fan! Min bil är inte här. Parkeringshuset? Nej, vid taxigrejen. Nej, nej, klart inte. Då måste den ju vara vid parkeringen. Jag har ju sparat den där. Den kan ju inte försvinna om den är ute. Och jag måste ju ha sparat den. Om någon har tagit den. Jag har ju låst den. I min där då? Jag låste ju min. I min där? Nej. I motorcykelgubbe, helvete, tåg. Helvete. Min. Ja, jag måste in till stan och titta nu. Ja, jag ska ju på väg. Jag är snart fram. Och medan min bil är borta, då jävlar får de med mig ju. Är det upp där? Nej, måste ju upp där. Tydligen. Fuck. Okej. Spring. Och tydligen ska upp här va? Eller? Vet inte det. Jo, jag har rätt nu. Nej, jag är fan inte. Gud vad svårt det är alltså. Är det rätt nu? Ja det är det. Nu går jag rätt. Ska inte springa på vägen dock. Svär om min Volkswagen är borta. Åh, jävlar. Är du också på väg till parkeringshuset? Den här. Är du redan vid parkeringshuset? Ja, men jag har ju bil. Jag har ju taxi. Ja, det är sant. Om du skulle gå. Jag har sprungit ett halv mil. Ja, det är bra. Ja, fuck. Helvete, varför går du ut människa? På G skulle jag klicka. Jag går och klickar på F. Och jag är ganska långt kvar nu. Ja, jag är inte där nu, för nu ska jag ju vidare. Jag ska ju fan hämta upp. Det var någon som han som ringde dig och du förde över till mig. Mm. Jag var vid sjukhuset. Där han skulle upp, men han var inte där. Nej. Han slösar min värdiga tid! Dumma jävla civila jävla stadsbor! Helvete! Hur långt är det kvar? Men fy faro! Oj! Helvete! Ja, och Peter sa jag mycket. Här med någon. Gör det. Mm, rätt. Nej, du svär. Du driver man. Det är literally en bil som står i vägen, så jag kan inte tuta på den här gubben. Du kan i alla fall stänga dörren när du ska kliva in, men när du ska kliva ut, då lämnar du dörren öppen. Dumma jävel. Jag har sprungit fel nu, jag har gjort fel nu. Åh, fuck, jag springer runt hela jävla avkvarteret. Går det ens? Man kan springa här vid tapparna. Man ska ha en gör en livestream när jag kör taxi 24 timmar. Här. Fan, vad trist. Nu fan! Man får chatta med folk, men det kommer inte vara en enda jävel som tittar, så blir det ännu tråkigare då. El Pepe. El Pepe. Men det är rätt håll nu. Underbart. Nu är jag parkeringsbuset. Herregud. Är du kvar där? Nej, jag är långt bort.
Eller jag åker förbi nu, vid sjukhuset nu, åker jag ner där, bredvid. Jag är på motorvägen, ska skjutsa den här jäveln. Helvete, kör fel! Ha! Musen laggar lite. Nej, jag ska leverera han precis där de där MC-killarna ligger. Okay. Jag kommer ju typ bli jappad direkt. Jag kommer bli fucking klappad och jappad. Det är många musik där så. Han mår ingen musik i den här serven. Puta madre! Ah, fuck. Ska vi få precis fel sida också, det är nice. Peter Olaf, snabbstresstaxi AB. Hallå? Vart är du? Jävla ryker det här alltså. Jag är på väg, jag är ganska jag nära. Försöker laga den här. Fy fan. Ja, vi hörs. Ja, vi löste det i alla fall. Nice. Det får vi se när vi kommer dit. Mm-hmm. Gött. Ja, vi hörs. Hej då! Eller inte. Han löste det inte det. Hallå, var det du som ringde? Jaha, hallå, hej. Ja, jag har ju min automatiska mätare här där jag mäter upp varje gång du kör. Jag måste starta den dock, men manuellt får du betala in. Nej, yes, okej. Okay. Vad är destinationen? Jaha, ska vi se vart det ligger då? Ja, där, jaha ju. Ja, men det där är inte så himla dyrt. Jag ska bara se till att starta. Så. Ja. Hur är det med dig då? Ja, men du rikar den där jäveln. Nu vet jag inte om jag får åka in här, men... Nej, det löser sig. Det blir 50 kronor. Oh, $5.
Nej, det kan jag inte ta emot. Du får fem dollar. Jag vet inte. Ska jag ge dig min bank eller? Jag vet inte, det, jag har inte. Det har jag ingen aning om. Nu har jag satt en mätaren på här. Nu är $5. Jag vet inte exakt om det finns någon inställning på att kunna betala in i taxi. Jag vet, betala manuellt på Swedbank. Men jag tror det går via / cash give också. Men dock måste du ha min ID. Förlåt, jag vet inte exakt. Tror jag går in på mobilen och tittar. Ja, det är nummer 5. Är du? Ja. Din motor ryker, är det? Ja, jag vet, den ryker lite. Jag har en reparationskit som jag kan använda. Om du vill gärna laga den så gärna. Ja, det kan jag väl göra. Ja. Har du inte råd? Hur mycket har du då? Här, eller? Hur så? Går du upp med huvuden? $5. Jag ska försöka. Det är ju konstigt då. Ja. Alltså. Ja, jag fick den upp. Ja, det är lugnt, det är lugnt. Det var ju kort, det var ju en kort runda trots allt. Bank. Ja. Det är dollartecknet på mappen. Ja, men jag tar det dit. Så, en sekund. Okej. Så, ja. Borde den vara loggad? Ja, lite i alla fall. Nej, det får du nog ta på utanför roleplay Discord. Men annars då tror jag det finns lediga jobb redan här. Jag tror du måste anmäla dig för att bli. Ja. Ja, skiter. Jaha, så hur går det nu då? Ta ett lån? Ja. Nej, den ryker för tunnet. Nej, inte exakt. Men vad nice. Du skulle tillbaka till busstationen.
ja, tack, tackar. Då kan du få en krita på resten av körningarna till sin. För det var en ganska stor betalning. Dock. Men... ja, jag får en daglig skift earning grej. Men annars är det, brukar det vara vanligt. Jag tror alla får en 2-5. Ja. Nej, men jag vanligtvis så skjutsar jag andra icke-spelare dock, men ja. Jag gör väl det bästa jag kan. Jag ska satsa på att försöka komma in och utbilda mig till mekaniker. Jag skulle vilja laga bilar och sånt där. Ja. Min kompis Sven också, han... men jag tror, jag vet inte vad han vill ju. Ja, nu får jag ett samtal om min kompis. Ja, men... ja, detsamma. Ta det lugnt nu. Du kör upp mig till jobbet. Du får 1500 för det. Jag är på parkeringsplatsen och har båda bilar i pajan. Givetvis! Vänta, var var du nu? På parkeringsplatsen där vi brukar ha alla bilar. Båda två bilar är borta. Eller en är borta uppe på... nej! Jobbet. En uppe... du förlor... en uppe... nej, men vad i helvete! Jag ska betala 1500, jag har ju ditt bankkort. Jävlar, vilka fart! Jag ska inte fan inte gömma mig bakom den skiten. Var det bra eller? Ja, men hallå Sven! Ja, du kan sätta dig där. Ja, kör upp mig till jobbet för helvete, du får pengar. Så hur dagen vart då, Sven? Nej, vad säger du? Vad säger du? Det var en jävla fin bil där. Mm. Jag fick lagat min epatraktor i ena, sa han, men den verkar vara trasig fortfarande. Ja, men han gör ju bara, han leker ju bara, han vet inte vem som är den riktiga mekaniken här. Nej, vi måste lösa det. Du får fråga admin. Admir. Nej, admir. Nej, men när jag jobbar på mekanik så får du komma in med bilen. Jag tror den går att laga när jag jobbar där. Jag ska titta, för jag kommer nog retirera från det här stället senare. Mm, det är en bra idé. Ja, men nu så är vi här. Grymt, så ska jag betala. Vänta lite bara. Vänta, kan jag få ditt bank skit också? Ja, det har du redan. Men hur betalar jag då? Vänta, ja, men det gör man med hela den jävla koden. Nu ska vi se hur man gör den. Så. En sin ID i Swedbank, sen är det den, och sen är det där, och sen är det 1500. Jag har inte alls din sådär, skit. Varsågod. Men hur är det på amounts, eller vad då? Swedbank, nu är jag här. Ja. Invoices, eller? Trycker du på ditt egna account där, trycker du på den en gång med muspekaren. Ja. Då kopierar du ditt banknummer. Hela din numret. Då, och på chatten. Och sen skickar du inte i... på chatten? Av vårat telefonnummer. I chatten, ja, meddelande. Jag har det där förresten. Jag kan skicka det igen. Så. Fick du det? Ja. Mm. Måste dock skriva av det, för jag skrev av det. Manuellt med papper framför mig. Sen, varför det? Varför ska man skriva av det manuellt? Ja, för då kan man inte kopiera det sen i spelet och lägga in det i spelet. För man måste gå in och redigera sitt konto, sin kompis konto. US05 Q B C K alltså.
45, 46, 35, 05, 34. Eller kopierar jag den? Går det? Och så lägger man in det okay. I kontakterna. Och varje gång har jag och varje gång copy-paste. Man, varje gång man har kopierat det. Vad lägger man in den nu? Kontakter? Ja, i kontakterna. Du redigerar kontakter. Ja, då, vart är kontakterna? Ja, i telefon. Ja, i telefonen, ja. Man trycker på telefon och så trycker man på pilen. Och sen, pilen? Ja, alltså ingen man, jävla pil. När du ska ringa mig är det samma sak. Jaha. Så du trycker på gubben med en penna på. Så lägger du i där. Under längst ner. I kortet. För att kunna betala sen måste du gå in här igen. Kopiera det och sen trycker du på din bank och sen på de där pilarna. Men det här, det står ju något helt annat här. Vad fan är du någonstans? 249234. Så det här, jag ska ändra den här som står den här nu till din andra. Men jag har bara ett, om det står samma. Det är samma nummer tror jag. Testa att skicka en kommentar till mig. Om du, det händer. Jag ser ju det. Om du gjort rätt. Vet du om man skickar pengarna då? Man trycker på Swedbank och så trycker man på de där pilarna längst ner. Den stora knappen. Och så skriver du in där uppe. Kontroll V brukar jag göra. Och sen jag förstår ingenting nu här. En krona. Okej, jag tar bort den där. Som du redan har här. Nej men det står... Men jag kan ju bara kopiera den här ju. Och sen lägga den på Swedbank. Ja, exakt. Men det är ju ditt egna konto. Copy, så. Cancel. Nu har jag... Det är min... Sven, min bästa bestis. Okej. Okay. Kopierar du ditt egna om du trycker på Swedbank? Ja, men vad fan ska jag göra? Det har redan gjort det. Jag gjorde det en gång, men vad fan, jag ville lägga in det någonstans. Ja, kan jag... Det du har kopierat från Swedbank är ditt egna kortnummer. Ja, men vart går jag med det? Vart går jag? Telefonen så ville du bara att jag skulle kopiera din textgrej. Ja. Och sen vart kan jag betala? Vart går jag att betala? Du går in på Swedbank igen. Och så trycker du på de här pilarna längst ner. På accounts. Transfer money. Perfekt, exakt. Vänta. Skriv in det. Vänta, nu går vi tillbaka till din gubbe här. Där. Där. Mm, det gick. Kontroll C. Oh, det gick ju göra så. Underbart. Det är om jag kan testa swisha dig någon gång. Swedbank. Det finns en liten... Transfer. Kontroll V. Ger dig en 10. Fick du pengarna? Nej. Va? Fick du ett minus uppe nu eller? Eller fick jag fick ett minus 10. Okej. Okay. Nej, jag har inte fattat. Fick du fick någon annan. Har du ett nummer nu då? Du kan få tillbaka 10 kronor för jag är så snäll. Men vad fan, nej, det spelar ingen roll. Jag vill bara veta hur man... Jag går in på min live, kan du se vad jag gör. Live på Twitch. Den du har skrivit där, det är den som är ditt nummergrej. Detta är ditt. Vad sa du? Detta som är på min live om du ser på det är ditt. Nej, det som du skrev, det sista du skrev på med vårt meddelande. Mm, det mitt, är ditt nummer. I mitt, ja. Ja. Mm. Så du lägger in i kontakterna. Jag lägger in det i kontakterna. Ja. Så du hade ju ett annat, men det var inte det som var det. Nej, jag har skickat det riktiga nu. Ja, men du hade ju redan ett fast det var ju ett annorlunda. Ja, men det jag har skickat senast är ju det som funkar.
ska det funka. Detta. Det är 34 i slutet. Man kan göra så här tror jag också. Man går in där. Här får vi se. Oh, ja, nu har jag där. Ska vi se här. Nu ska vi se här. Nu går jag in på Swedbank, va? Ja. Nej, jag skulle lägga in det på din kontakt. Ja, då går in på telefonen. Där. Ändra. Ctrl V. Så, save. Ja. Sen där på Swedbank, transfer. Där. 10. Ja, jag fick det. Grymt. Oj, helvete. Men du behöver inte kooperera nu. Nu kan du gå in direkt till Swedbank. Och så trycker på kontaktlistan längst ner. Slipper du gå in och kopiera allting. Det finns ingen kontaktlista på Swedbank. Jo, längst ner. Och där. Det funkar. Jag vill ha 10 kronor, jag går det 1500 spänn för den där jävla resan. Ja, jag ska fan hoppa av här förresten. Man åker runt med dig helt. Och min bil inte här, nej. Vad i helvete är den någonstans? Ja. Kan man inte swisha till... jag jobbar ju på taxi här. Då står det ju 15 00 00. På taxi där. Okay. Taxi Stockholm 50 15 00 00. Nej, det vet jag inte om det går. Du behöver tanka förresten. Det måste jag, det tänkte. Jag har tankar och för dig. Och till tankar. Nej. Jag har tankar. Jag vill inte ha en lilla explosion nu bara. Kan man glömma det? Jag skulle, jag hade tankröret, eller vad fan heter det, tankpumpen fast i handen, jag kunde inte lämna det. Så jag var ju fett rädd att packa upp. Det är mina pengar, det är min taxi här. Ja, det är ju faktiskt kommunens taxi. Jag köper bensindunk i alla fall. G. Så. Kan vi tanka vad jag vill. Ja, var det klart. Den här gången klarar jag. Min bil har försvunnit, den fina blåa. Va? Den blåa bilen har försvunnit. Måste köpa en ny. Varför är tanklocket kvar? Ser du det? Jag ser det.
Vad i helvete? I munstycket i tankslangen. Oh! Oh my god, alltså. Snyggt. Ingen åldersgräns på servern. Jag ska lägga av med lite pengar. Ska jag lägga av pengar? Går det ens? Nej, det där går inte. Jag måste gå in här. Jag har 26 pengar i cash. Testa. Ah. Vad fan? Gick? Tänkte sig ifall om jag blir rånad. Jag kan fan lägga pengar till dig här direkt. Transfer. Ah. Jävlar, fast orka. Man kan. Det går. Ja, fast account och sen number och sen account amount to transfer. Fy fan vad jobbigt. Ja. Jag har lite mindre pengar på korten men. Och i cash men nu. Jag hade bara 24 spänn där i cash. Jag har tankat. Du har fortfarande tankmaskin eller tank munstycke på. Det är så fult alltså. Alltså, jag känner mig stängd alltså. Jag ska in och köpa vape. Och köpa vape hos polisen. Låter jävligt smart. Nej, om det finns så är det ju. Ska jag köpa macka förresten? Jag har inte så mycket macka. Du ska ändra kläderna som jag har. Jag säger alla nummer som. Det behöver inte exakt likadant, men till nära. Du kan spara som en outfit. Du kan ju ha den outfiten du har. Savea den. Gå in på klädaffären, savear du den outfiten. Mm. Jag har så mycket kaffe nu alltså. Gud. Jävlar, jag har ju fan Twix och skit. Här? Ja, du har ju det. Det här. Starbucks kaffelatte. Ja, du har ju det. Vänta, ska jag bara testa en grej. Jag ska skicka en grej till dig. Oj. Men vad i helvete. Mm. Inte på polisstationen. Jag ska testa en sak. Ska vi göra mitt kort eller? Det är ju fullt. Nej, mitt inventory är fullt. Ja, jag märkte det. Jag har C-körkort förresten. Vad sa du? Jag har C-körkort. C, vadå? C. C. S-E-A. Nej, C. S-E. Nej, C. S, nej, såhär, bokstaven C. Helvete. Jävlar, klicka på 4 knappar för innan man ska köra bil. Låsa upp bilen, hoppa in, sätta på bilen och säkerhetsbälte. Vi stannar här vid torget och så får du gå in och så fixar vi kläderna. Men vad fan? Går det bra? Nej,
Oj, nu låser jag in något. Lås in mig. Har jag låst in dig? Jag kommer inte ut nu. Nu då. Så. Jag kanske bör parkera. Vänta. Jag ska parkera bilen rätt. Det står ju för fan. Åh jävlar. Men här är väl ingen. Vad ska. Jo. Ica ligger. Där borta ja. Okej, jag ska säga numren jag har på mina kläder. Spara din outfit du har på dig nu. Oh. Hallå? Ja. Jag vill se. Spara din outfit du har på dig nu. Oh. In, gå in där. Jag kommer. Jag ska spara. Det är bara att jag kan inte springa så snabbt. Så. Klart. Okej, okay, nu ska vi se här. Vad jag har på arms. The arms. För att det här ska se snyggt ut på din gubbe. Mm. På arms så har jag 12. På items. 12 på arms. Ja, på items. Items, vadå? Det är ju... Item. Ja, item. Ja, fortsätt. Ja, items, ja. Nu ska vi se här. Undershirt belt. Ja. Den har jag på 15. Ja. Jacket. Mm. Du kan klicka in på siffran, för ja. Nu måste du ändra till 321. 321. Ja. Så. Okej. Okay. Du har sparat din förra outfit va? Ja, jag har det skitsamma. Ja. Ska vi se här. Pants, 10. Pants? Vad hittar du det då? Där, 10. Ja. Och shoes, det vet jag inte. Det får du välja om du vill ha. Det ja, vi behöver inte ha. Hittar du din lilla namnbricka? På decals. Det kallas. Ja, vilket nummer? 61. Då kommer det väl stå Sven. Står Peter på den. Nej, det står Peter. Ah, fan. Men är det menat att det ska vara är det Peter grej? Jag förstår inget. En grej du ska ha, det är här på öron. Gå till du ser clothing längst upp där. Står C L O T. CLOT. CLOT. Ser du längst upp? Ja. Där vid gubben som de här fyra ikonerna längst upp på listan. Clothing, ja. Där står det clothing och accessories. Mm. Accessories går det till. Mm. Och sen har du mask, hatt, glasögon, ear accessories. Där ska du ha på 2. Ear. Ja. Två. Ja, så. Okay. Då har du den där micken. Om du pratar med folk som taxichaufför. Nice. Och sen är du väl klar. Skor kan du ändra, men du behöver inte ha exakt som jag. Mm-hmm. Eller om du vill det så är det 7. Skriver jag save outfit, skriver jag. Sven taxi har jag skriver Peter taxi. Ja, jag vill se om det funkar nu då. Så, Sven taxi och confirm. Tjena. Hallå. Tjena. Hur står läget till här då? Bra, själv. Ja, vi har fixat oss lite taxiliknande kläder. Ja, vad gött. Ja, där. Ja, hur är det en sån här fin strålande dag då?
men det är bra. Jag försöker fixa busskläder här. Yes. Ja. Nej, men jag ska på lunchrast med min kollega här. Slash min bästis. Gött. Nice. Så du får ha en fortsatt trevlig dag som sagt jag sa förr också. Detsamma. Yes. Ha det så gött. Ha det så gött. Hej då. Du hittar fina jävla, dina glasögon är ju nice att hitta, men jag behöver inga sådana för jag ser lite konstigt ut. Nej, men om du har exakt likadant som mig blir det lite konstigt. Mm. Det är konstigt. Det är det jag menar. Så, nu är vi riktiga taxichaufförer med de här kläderna. Det här är ju typ liknande med taxi. De är ju lite så här skjorta och så. Ja, det är coolt. Fan, vi var busschaufför, det skulle vara awesome. Jag ska ha lean emote här, jag ska äta någonting. Kan man gå in här eller? Jag ska först äta, vänta. Nej, vänta. Jag väntar, jag vill åka buss. God, oj, fan, inte gå in här. Fakt. Oj, jävlar, förlåt. Vad gör du? Jag pajar ihop. Så. Ska vi dricka lite vatten. Nej, vi tar en vape. Det betyder fler stycken vapes. Tryck bara på siffrorna. Jag har två. Så. Nu då ska jag bara fylla här. Nej, men vad gör du? Helvete. Vår taxi ligger på andra sidan. Jag ska upp på hustaket. Ja. Och ramlar inte ner här nu bara. Var ställer du bilen? Den är precis där du är på väg. Den ska vara där. Nej, jag behöver köpa en ny bil förresten. Helvete. Vilken fuggad bil. Ja, jag behöver köpa en ny bil igen. Du är låst för fan. Oj, ursäkta. Oj, sorry. Nej, det går inte. Ja, men vad fan, var den upplåst hela tiden? Nej, det går inte. Nej! Vad är det här? Den är unlock nu. Konstigt. Vänta, du kan vara kvar. Jag ska titta upp lite beställningar och sånt där. Så tar du den. Oh. Jag ser. Han slår mig hela tiden. Nej, jag ska chilla lite. Jag orkar inte jobba hela dagen. Sätta mig här.
är en fin dag idag, eller hur Sven? Ja. En jävla fin dag alltså, fy fan, ingen jävel som ringer taxibolag. Nej, skönt. Kan man sitta här och slappa? Taxisnabb Stress AB är stängt för nu. Jag tycker det faktiskt. Jag tycker vi borde gå på semester någon dag va? Semester, det har jag redan. Nej, men det låter ju som att du har det, så jag tänker låta dig vara din semester. Jag har alltid semester. Jag har alltid stånd. Vadå sa du? Har du alltid stånd, eller vad? Vad sa... Ja! Okej. Vad fräscht. Alltså, vad fan sysslar du med nu då? Nej, ser du väl? Jag gör sit-ups! Folk kollar ju på... Nej, fan, det regnar nu! Vänta, jag måste hoppa in i bilen, helvete! Säkerhetsbälte! Vad hände med semestern? Jag vet inte, det blir regn. Ja, semestern tog slut, nu behöver jag jobba igen, helvete. Vet du vad man får göra? Avsluta dagen på ett rätt sätt får man åka och köpa bil. Du, alltså. Ja, det låter som en bra idé, alltså. Mina jävla två epatraktorer är trasiga och sen har min andra bil blivit stulen. Alltså, vad i helvete? Nu är vi här! Ja, oh, nu ska jag köpa en ny bil. Och du ska välja en bil igen. Bra, va? Helvete. Du vill ha samma bil Nej, som du hade. Nej, du får hitta en bra bil som man kan spara, för fan. Men jag vet fan vad det finns för bil, alltså. Vänta, kan vi muta oss på Discord? Oh. Vi mutar varandra på Discord. Hittar du en bil till mig nu då? Vad är priset på bilen? Jag kan kolla. Vad är priset du har? Fråga. Priset? Ja, 36 000. 36 000, då, men då ska vi se. Trettiosex lappar. 36 lappar. Nej, vad i helvete? Vad är det här för någonting, bil? Det är en ful bil. Ja, ganska ful bil. 36 000, vem fan har ens de pengarna här? Jag har de pengarna. Ingen jävel finns där. Nej. De har en snygg. Jag har. Men de är ju fula allihopa, vad i helvete? Är det? Vad nice. Eller inte. Sport. Ja, sportklassik. 6000. Mamba. Den här är ju skitdyr. Ja, vad kostar skiten då? Ja, det var inte... Det var lite dyrt kanske. Den här då? Ja, den är också dyr. Men det finns ju ingen snygg som är någonstans runt där. Det området du vill köpa din bil. Satan. Du pratar i luften.
helvete. Funkar den här då? Eller vill du ha någon annan? Jag vet inte om jag kan hitta dem mer. Jag får ta denna. Det är i alla fall ingen IPA. Hörru du. Ja. Hallå. Ja, vad är det? Va? Hallå. Ja, jag hör dig här. Hör du mig? Jag hör dig ganska dåligt. Ja, du är för långt ifrån alltså. Ja, men vi får göra så här. Vi får åk till torget vid parkeringen där, ja, så möts vi. Det är tanken. Möts där. Fan är du? Nu har jag i alla fall en bilfan alltså. Det var dock okej. Ja, nu ska jag se om jag har den där biljäveln kvar alltså. Tydligen är det. Vad i helvete? Vad i helvete? Ja, där gick däcket på den här nya bilen. Jag kan berätta att Sven, jag kan berätta att däcket paja. Vad i helvete? Alltså jag måste fan gå och göra mig själv till en mekanik. Hur ska vi göra det då? Låter som en jävligt bra idé alltså. Jag undrar vad min blåa bil har tagit vägen, för den har försvunnit och shotta hit i. Blivit bestulen någonstans alltså. Jag måste prata med polisen, nu har jag inte lust med det, men det finns inga poliser i den här stan alltså. Nice alltså, nice. Du, köp en radio så kan vi prata utanför utan att vi är nära varandra alltså. Gå till City Center. Va? Gå till City Center. Okej, okay, vänta lite då. Precis vid hörnet. Precis vid hörnet. Ja, oh, sätt GPS. Ja, tjena.
Jag skulle behöva ta lite skjuts. Ta bort din jävla... Ja, just nu har vi semester på min firma. Men du får ringa min kamrat, han är fortfarande aktiv. Ja, men fan i helvete säger du? Ja, men ring min kamrat, han heter Peter Olof. Yes, jag ser honom. Ja, gör det. Hej. Yes, hej. Vad i helvete? Fan, hur kommer hon ringa? Du har ju din taxibil jämte ringt något. Hallå, Peter Olaf, snabbstress taxi AB. Ja, jag är tyvärr i samma bil som min dumma jävel bästis kollega helvetes fan. Att han ska sitta och säga att jag är aktiv fast vi sitter i samma bil. Tyvärr, men jag vet, vad befinner du dig, eller vad gör du? Vad är krisen? Flask. Ja, men vi är vid torget, men jag kan komma dit till busstället, det är ganska nära va? Ja, du får åka dit själv alltså. Ja, jag kommer dit så snart som möjligt. Helvetes fan! Vad sysslar du med? Håll käft. Nice. Ja, prinsen. Oh fuck. Det är väldigt bra alltså. Självklart så är jag på fel sida också. Nice. Fuck. Jag tar inte in på några begrepp just nu. Du är ju typ ner. Eller vad jag har hört. Alltså den jävla fanskapsfan. Ja. Nej, det var inga begrepp för mig. Fan vad buggat alltså.
Ja, vem vet faktiskt, vem vet. Alltså, vad fan? Utan något att göra något åt det för det. Såklart prinsen ska ha munnen. En skön människa, alltså prinsen är alltså. En skön människa. Då fyller de om typ 15-16 dagar. Om jag ser rätt nu. Alltså det jävla bilhelvetet. Nöten gick off. Det är på också gå off. Det måste bli jag spelat lite rätt länge nu alltså. Nej, inte många. Det är absolut inte många, det är minst max 4 personer. Det är därför jag är här. Och sen är jag öppna för, uppe för alla, så man behöver inte ha någon speciell anledning om man får komma in. Alltså. Det är därför jag är här också. Jävlar. Ja, ah, han är kvar, vad fan. Vad gör du? Vad fan, vad gör du då? Du har ju fan blockat mig på någonting här, för jag kan inte ringa dig, jag har telefon uppe. Vad händer? Vad händer? Jag, min telefon har typ blivit inklistrad i örat alltså. Det roliga är att jag lämnade för att det hände mig. Du får lämna också. Jag märkte det, men det får fucka så en stund. Den har klistrat fast i örat. Det är lugnt.
Men för helvete. Kanske om det hjälper. Nej, det hjälpte inte. Nej, men... Men om... Vänta. Men jag ska gå... Jag funderar på att gå off, alltså. Ja. Jag börjar bli trött. Ja. Ja, jag med. Ja. Men ska vi höra oss av senare? Ja, vi får göra det. Ja, nej, men vi hörs. Hej då. Hej då, ha det gött. Hej. Ja, jag funderar på att gå off alltså. Dö inte. Nej, prinsen alltså, jag ska gå off nu alltså. Och ni andra som ska gå off. Hallå? Oj, helvete. Hallå? Han är med i Discord. Ja, men ja, det ska jag svar. Nej. Nej, men jag drar här också. Hej då. Thank you.